En kort promenad från Europaparken så hittar vi den här fina semesterbostaden. En perfekt bostad om du vill ha närhet till service och dessutom vill kunna njuta av solen på balkongen och det fina poolområdet. För vardagsrummet så har vi en balkong med utsikt mot det gemensamma poolområdet. Och vid sidan av vardagsrummet sen så har vi bostadens sovrum och badrum. Om du är intresserad av den här bostaden tycker jag du ska höra av dig till mig på Skandia Mäklarna. Välkommen hem!